Av programmet. Och först ut på scen här är Claes Tholin som är verksam i Tora-projektet på Riksarkivet. Välkommen. Tack. Är det lagom högt? Funkar det med högtalaren? Härligt. Ja. Ja, Tora-projektet har ju hört mycket om, och jag tänkte lite presentera dess innehåll, vilket innebär att jag kommer även landa i landskapet på ett sätt som vi kanske inte riktigt har gjort ännu, men kommer bli så i alla fall. Om jag nu lyckas med denna apparat. Okej. Escape. Var du escape? Tack. Nu ska vi se. Ja. Tora betyder alltså topografiskt register Riksarkivet. Och det är ett projekt som löper under 3 år med början 2015, och det belöper sig om cirka 4,7 miljoner. Och det här är en gammal version som jag hade hoppats att vi skulle byta ut, men som tydligen inte utbytt. Nu, tekniker igen. Ja, så kan det gå. Och det är alltså flera projekt inblandade i det här, delprojekt. Men man kan säga att det viktiga här är att Riksarkivet är projektförvaltare, och på Riksarkivet ligger 3 delprojekt. Den centrala Tora-funktionen och ett bygge av en databas. Nu ska vi se. Ja, vad bra. Då är det också så att här har vi ISOF från Uppsala, Språk- och folkminnesarkivet inblandat, och de har en bokserie som heter Sveriges ortnamn, och den ska digitaliseras och det ska byggas en databas för det. Och sen så har vi även en koppling till forskningen som är Uppsala universitet med Sveriges herrgårdar som kan få sådana Tora-koordinater, och även till Lantbruksuniversitetet i ett projekt som handlar jordbrukets tegskiften. Nu för tiden är det ju väldigt många databaser på gång som har sina särdrag, de historiska databaserna, och det gäller alltså, problemet här är att skapa en centralt bebyggelseregister uppbyggt av XY-koordinater för rumsligt relaterade objekt. Och rumsligt relaterade objekt är ju sånt som landar i landskapet på ett eller annat sätt. Och det är det som är uppgiften, och det är det som Tora handlar om. Kammararkivet är all historisk informationsmoder i Sverige. Och det gäller ju tiden åtminstone från 1540-talet och framåt. Och det är topografiskt ordnat efter byar, socknar, härade, landskap. Därför kallas det landskapshandlingarna, det som upprättas under Gustav Vasas tid. Och byggstenarna i Sveriges agrara historia är byarna, eller i tillämpliga fall enstaka hemman eller säterier, sätesgårdar, storgårdar. Och där finns en väldigt hög grad av kontinuitet när det gäller områdets avgränsning utåt. Det händer saker inuti, byar av hyses och säterier bildas på 1600-talet, lagarskiftet splittrar byarna, men de yttre gränserna för ägodomänen, för byområdet, är ofta de samma. Och vi har ödeläggelse under digerdöden som vissa enheter läggs öde, medan gränserna, de yttre gränserna, består. Och det där är ganska unikt för Sverige, och det är det vi ska utnyttja. Så vi talar alltså om tiden från vikingatidens slut fram till agrara revolutionen. Det är där vi befinner oss i Tora-projektet. Och då så talas det då om Tora-koordinater, och koordinater är alltså x, y, en punkt i landskapet. Den punkten representerar i det här fallet ett yta, en område.
Och den här ytan, det är den historiska ägområdet till en viss bebyggelse. Och då brukar det alltid komma fram så här, men varför har ni inte polygontåg som går runt gränserna så vi vet exakt? Och orsaken till det är att det inte är så stor poäng med att syssla med polygontåg i det här fallet. Det tillför väldigt lite, men det kostar oerhört mycket arbete. Och skulle man gjort det så hade vi fortfarande höll på att böka någonstans i Mälardalen. Nu är hela Sverige avklarat i Georg och mycket annat är på gång. Arbetstiden är alltså begränsad. Sen är det en del som säger, men varför inte syssla med gårdarna då, hemmanen? Och då kan man säga att hemmanen är mycket obeständiga. De ödeläggs som sagt under digerdöden. De avhyses av olika anledningar, de slås ihop, de flyttar ut vid de stora skiften och så vidare. Men det är bydomänen, ägodomänen som är agrarlandskapets konstant. Det är den vi sysslar med. Socknarna är alldeles för stora. Ja, där finns det ju slätt och skog och så vidare inom vissa socknar. Ibland är de alldeles för små och så vidare. Så det är ingen bra enhet. Jobbar man med ägodomäner kan man göra valfria aggregeringar. Och utgångspunkten är, krångla inte till de här databaserna. Gör det enkelt. Och det har också visat sig framgångsrikt. Så här ser det ut. Vi har alltså en TORA-funktion på RAE. Det är ingen databas, det är ett register. Där sker en koordinatsättning, vi kan kalla det geografiskt informationssystem. Där sköts registerfunktionen, administrativas för evig tid. Va? Det kommer inte försvinna här. Och där finns också en sökapplikation via ett kartsök. Sen finns det då andra projekt som är kopplade till det där. Några projekt har redan fått TORA-koordinater, alltså bebyggelsekoordinater, det är de äldre geometriska kartorna, de yngre geometriska kartor. Och det är också nu Kungliga bibliotekets utgåva av Svecian med sina bilder. På gång så är det medeltida Sverige som Christian Lovén arbetar med, där man både bygger upp en databas och sätter TORA-koordinater, alltså bebyggelsekoordinater, på alla enheter som är omtalade i landskapshandlingarna. Och så har vi Institutet för språk och folkminnen i Uppsala som är med på i arbetet. Men för att begränsa det hela så är det nu Tor, Våla och Tierps härad som är försöksområden. De ligger i norra Uppland. Här borde också Dag vara med. Alltså ortnamn i Göteborg och Bohuslän och det arkivet. Så vi får väl se om de hänger på det här. Och grundproblemet är hur hanterar samordningen av humanistisk infrastruktur. Det är humanistisk infrastruktur det är fråga om. Och det här var alltså samlingen av forskningen som stöttade det här ekonomiskt. Nå, så här kan ett material se ut när det gäller kartorna. Det är en karta från 1650 ungefär. Och ni känner igen er kanske, det är älven där, Göta älv, och så har vi gamla Älvsborgs fästning. Så har vi Majorna, ett finsk-ugriskt namn som betyder hyddor eller småstugor eller något sånt där. Och så har vi Kungsladegården där, vi har åkrarna, vi har ängarna. Och så finns det lite annat här, här står en damm till exempel. Och här finns en bro och där finns en till bro och så landsvägen in mot Haga. Då är det så här att vi har här både TORA-enheter och det vi kallar tematiska objekt. TORA-enheten, det är Majorna, en bebyggelseenhet, och det är Kungsladegården. De representerar ett större område. Medan de här punkterna, små broar, dammen, är punktobjekt. De får också koordinater, men de är underordnade, de är inte TORA-objekt. Och det här brukar vara knepigt när man ser det första gången att riktigt acceptera. Men ni får tro mig. Så är det. Och det här läggs då in på en modern karta, i det här fallet den trista Google-kartan, därför den var gratis. Men det kan ju vara ett valfritt underlagsmaterial. Och då ser ni de här bubblorna då, det är TORA-enheter. Älvsborgs ladegård, det vill säga Kungsladegården, vi hade Änggården, vi har Majorna och vi har gamla Göteborgs stad. Trots att det inte är en agrar enhet så blir det en TORA-enhet.
Och sen är det lite såna här tematiska objekt här. De är lila och dammen är ljusblå. De går alltid att knyta till de här bubblorna på något sätt, men de är inte toraenheter. Totalt sett så har det avslutats nu ett projekt som har varit på Riksarkivet som handlar om de äldre geometriska kartorna, det vill säga kartorna från 1640 fram till 1655. Och det är det som är rött på den här Sverigekartan. Det är 12 000 bebyggelseenheter som alla fått en koordinat som representerar ett område. Och inom de här 12 000 bebyggelseenheterna så finns det då 42 000 vad vi kallar små objekt, tematiska objekt som också har fått koordinater, men som alltså inte är tora koordinater. Men det här är ju inte hela Sverige. Som ni ser, det är lakuner i de gamla danska landskapen. Det är lakuner i Bergslagen och delar av Norrland. Och då kom det nya projektet som sysslar med kartorna från Karl den XI:s tid, kartorna. Och de är blå på den här kartan och ni ser en del fylls ut. Ytterligare 3000 bebyggelser har fått sin torakoordinat. Och i 700 fall så är det samma bebyggelse som alltså har två kartor. Ett från 1640-talet och ett från 1690-talet. Men antalet bebyggelser i Sverige är ju begränsat. Och uppskattningsvis så rör det sig om 30 000 totalt. Och nu finns det torakoordinater för ungefär hälften. Och så här ser själva protokollet ut. Vi har en löpnummer här från 1 till, låt säga, 30 000. Det är toralöpnumret. Vi har en precision här som ska vara från 1 till 3. Där har vi precisionen. Där 3 är mycket god precision, 1 är lite sämre. Och det finns ett signum här så vi vet vilken källan är. Och så finns det koordinaterna där som inte syns. Men de syns egentligen. Så ser protokollet ut. Och när det här är klart så har vi alltså 30 000 rader ungefär. Det var de äldre kartorna. Men här finns ju mer bebyggelseenheter, historier som kan vara intressanta. Och en sån är ju Svesia-materialet, alltså de här sticken som gjordes på slutet av 1600-talet och som publiceras nu snart av Kungliga biblioteket. Och de har vi koordinatsatt i tillämpliga delar, så där finns ungefär 1000 torakoordinater. Så man kan alltså jämföra bilden på Svesian med en karta från 1600-talet i tillämpliga fall. 200 av de här nya koordinaterna, där finns det ingen karta. Där har vi bara sticket. Så de blir alltså nytillkomna. Svesia-projektets mål är att göra hela bildskatten med skisser, teckningar och så vidare tillgänglig i ett digitalt bildbank. Och det här kommer ske den 24 maj i år enligt Kungliga biblioteket. Och då invigs också den här utställningen om Svesian. Ja, då har vi alltså en bild av Stockholm. Stockholm är också en toraenhet, fast då begränsat va? Till Gamla stan och Riddarholmen och lite kanske Södermalm också. Medan då i det här fallet Stockholms slott, det är inte en toraenhet utan det är ett tematiskt objekt som då Svesia behandlar på ett speciellt sätt. Och så här kan en katalogpost ser ut som ni snart kommer kunna söka på nätet. Och det kommer bli högupplösta pdf-filer som kan laddas ner direkt från katalogposten. Så här har vi ett samarbete som har funkat redan. Men kanske ett betydligt större samarbete, det är ju det här med det medeltida Sveriges material som nu finns i ett antal häften som ges ut häradsvis och landskapsvis. Och det är det som ska alltså digitaliseras och göras i form av en databas. Och även det materialet bygger på Kammararkivet, bygger på Gustav Vasas jordaböcker och landskapshandlingarna. Och vi kan bara se här hur det ser ut i norra Uppland i Tierp. Där ni har de runda ringarna här, det är bebyggelse med kartor.
Och de gröna, det är humlegårdar. Och ni ser då att redan här så anar vi vilken stor koncentration av humleodling det finns i norra Uppland. Georg består då av de runda ringarna, torakoordinaterna och ett antal tematiska objekt. Nu är det ju det här pilotområdet och det gör det att Christian Löfven har lagt in ett antal bebyggelser som finns då i det medeltida Sverige, alltså i jordeböckerna. Och i de små prickarna, det är där vi har alltså kartor. Och de stora prickarna, där finns det både kartor och om... nej, fel, Christian. Bara DMS i de stora prickarna. Och då kan ni se att södra Tierpsocken, där har vi inga kartor. Men det finns bebyggelse som är omtalad i landskapshandlingarna eller i medeltida brev. Det finns ytterligare en databas på Riksarkivet och det är ju SDHK, Svenskt diplomatariums huvudkartotek, som upptar ungefär 43-42 000 medeltida diplom, det vill säga offentliga brev, från omkring Ansgar fram till 1520-talet. Och de går också att söka väldigt bra. Och de går att till exempel söka på numret, SDHK-numret. Man kan söka efter ett årtal, efter ett innehåll eller efter en fritextfil. Och de finns ofta tryckta också i det här Svenskt diplomatarium, det här långa verkets källutgåvan som började 1828. Den har blivit lite mönster för det som vi tror ska bli DMS-databas. Och här kan ni då se att vi har en söksida med bebyggelsens namn, en dateringsuppgift och en fritext. Sen finns det diverse specialsaker som gäller det medeltida Sveriges databas. Jordnaturen här uppdelar på väldigt många olika typer av bebyggelser. Och så kan det se ut när man har sökt till exempel på Broby, namnet Broby i Ydre härad. Så har vi två träffar, ett i Sunds socken och ett i Torpa socken. Och med knappen så trycker man på den och så ser man hur det ser ut på kartan, så vi får de topografiska omständigheterna. Men det går också att gå vidare och få en PDF-fil på själva det tryckta häftets uppgifter. Och där kan man se till exempel att 1560 så hade vi en kyrkolandbo som hade ett utsäde på 8 spann, det vill säga 4 tunnland. Han hade 8 lass hö, det vill säga han kunde föda 2 kor över vintern. Han hade passligt mulbete, vedbrand, inget fiske, smörräntan är 1 pund, det vill säga smörräntan från en ko. Och man undrar hur kunde denna familj överleva med så lite resurser. Ska vi då se hur det tar sig ut det här? Ja, vi har då Tora-registret i centrum, hubben, navet. Och så kopplas olika historiska databaser, till exempel Svecian. Till exempel de äldre geometriska kartorna med 12 000 bebyggelseenheter. Till exempel Karl, som egentligen är 4 000 bebyggelseenheter, alltså Karl den XI:s tid, yngre geometriska kartor. Vi har det medeltida Sverige där det åtminstone 10 000 bebyggelseenheter som är redan i häftesform, alltså i fysisk form. Och så har vi ju till exempel ortnamnen då, som är en förskräcklig massa, men de som i den tryckta serien är hanterligt antal, kanske 30-40 000. Vi får se var det landar. Och sen naturligtvis fornlämningarna i FMIS, som ju är 1,7 miljoner ungefär. Det ska inte in i Tora. Däremot de fornlämningar i form av runstenar eller yngre järnålderslämningar eller medeltida lämningar, de skulle mycket väl fungera i den här Tora-sammanhanget. Sen kan man väl då säga att det här är redan igång. Och det har lett till redan färdiga avhandlingar och ytterligare avhandlingar som kommer att avslutas i höst. Så där ligger vi redan nu på 4 stycken avhandlingar i
humaniora. Dessutom så är det åtskilliga vetenskapliga artiklar som är publicerade. Så det här är workable, va? Det fungerar och det används av forskarna. Och jag kan tala om att även de här äldre kartorna som är tillgängliga på Riksarkivets hemsida används väldigt mycket av, ska vi säga, den intresserade allmänheten. Och jag är övertygad om att om ett tag, när Svesian, Georg, Karl, DMS, Sofi och så vidare kan kombineras genom Tora-hubben, så kommer det revolutionera den humanistiska bebyggelseforskningen på många sätt. Då finns det tid för eventuella synpunkter. Tack, Claes. Det där var ju nästan, ja, det känns revolutionerande. Världsunikt stod det i programmet att detta projekt är. Är det så om man tittar på det globalt? Ja, alltså både källmaterialet är världsunikt och den här okomplicerade redovisningen eller uppbygget som gör att det går att använda. Har vi frågor till Claes? Vi har många frågor, vad bra. Varsågod. Ja. Upprepa gärna frågan, Claes. Ja. Precisionen där, radie. Nu är det så att en punkt som representerar en yta, den är ju exakt, va? Och när vi vet att den här Hammarby låg där och dess centrala åkerområde låg där, då lägger vi punkten på åkerområdet ganska nära bytomten. Så att det blir inte tal med radie. Men ibland är det så där att man har en enhet som låg i Danmarkssocken, fast den är oidentifierad. Då säger vi att då har vi i alla fall ett hum om den, så då blir den etta, va? Sen finns det alltid en viss procent som vi inte hittar, 2-3%. Varsågod. Kommer in på det här via RAs abonnemang då? Ja, hur når man materialet, var frågan. Ja, alltså ge och ge bara ta den här adressen, va? riksarkivet.se/geometriska. Så har du alla 12 000 akterna där i högupplösta filer, och det är bara att använda. Men du har ju ett abonnemang på här då? Nej, inte här. Inte här. Nej, nej då. Och det finns all text i transkriberad, så man slipper hålla på och jobba med den här frakturstilen och segmentatstilen. Både på kartan och notarum explicatio. Så det är bara att köra. Ja. Fast det kom ilskna brev från Skåne. Vem får undra att inte Skåne är med? Men det beror ju på att Skåne var danskt till 1658. Jag såg någon mer hand. Ja, varsågod. Betyder det att Blekinge och Halland inte heller finns med? Nej, men Blekinge och Halland kommer med i Karl. Och det kommer att det materialet är redan klart, och det kommer publiceras när Riksarkivets ombyggnad är klar i höst efter sommaren. Så då kommer det också läggas ut. Och det finns intressanta Hallandskartor och intressanta Blekingekartor. Varsågod. Erik Dahlbergs teckningar där som var grunden till popartikeln. Ja. Ja, det får du tala med KB om. De har en annan åsikt. Ja, det rörde Erik Dahlbergs kopparstick och att de är omdiskuterade. Men så är det ju med allt. Inte med allt, men med väldigt mycket material. Ja, men Jonas Nordin visar att det är inte riktigt så illa som man kan tro. Nej. Ja, tack så jättemycket, Claes, för detta.